Nu tvingas kungen rycka in efter Victorias oväntade beslut. Kungen steppar upp arbetet i höst. Den 25 april meddelade kungahuset en stor förändring i kronprinsessan Victorias liv. Victoria påbörjar militärutbildning. Hon ska påbörja en officersutbildning på Försvarshögskolan och i Försvarsmakten. Inom ramen för sina förberedelser som blivande statschef har kronprinsessan under många år genomfört olika former av militär utbildning för att ges grundläggande kunskaper om Försvarsmaktens uppgifter och organisation, skrev hovet i ett pressmeddelande vid tiden. Utbildningen innebär studier på heltid och i och med dessa kommer Victorias officiella kungliga uppdrag att minska under hösten. Mycket av studierna kommer Victoria behöva ta på både kvällar och helger, men själva utbildningen är i lärosalar, menar hovets informationschef Margareta Thorgren. Utbildningens första termin förväntas vara färdig i februari, med start i slutet av augusti. Kungen tar över Victorias arbete. För att fylla Victorias skor under tiden hon studerar väntas kungen ta på sig istället för Victoria, även om alla officiella uppdrag egentligen räknas vara kungens. Det är alltså varken prins Carl Philip eller prinsessan Madeleine som får ta vid. Alla uppdrag utgår från kungen. Och sen är det naturligt i och med att hon ska ta vid uppdraget så småningom att han delegerar till henne. Men det kommer inte att delegeras till andra. Utan det är ju utifrån att kronprinsessan är kronprinsessa och kungen är kung, säger Thorgren i intervjun med Svensk Damtidning och fortsätter. Sen så kan representation, låt säga att det är en representation av något där man behöver en kunglig representation, då är det kanske möjligt att primärt prins Carl Philip kan ta det. Men det är liksom inte att det är någon som går in och är vikarie för kronprinsessan. Så fungerar det inte. Därför tackar hovet nej. Men det har också blivit så att hovet tvingats tacka nej till sådant som man i vanliga fall hade tackat ja till under hösten. Det meddelar hovet till Svensk Damtidning.